Tor-Arne, vi har en härlig avslutning senast mot Ängelholm. Mm, det var riktigt gott. Vi kämpade oss tillbaks efter en 2-0 underläge i halvlek. Och med tanke på att vi haft det så tufft de senaste två matcherna så var det väldigt starkt att hämta upp till 2-2 och hamna i underläge igen och sen kvittera sista sparken. Det var riktigt skönt. Men totalt sett känns det ju faktiskt som vi gav bort seger. Ja, vi gjorde det. Vi får inte bjuda på så mycket som vi gör. Så det var likadant faktiskt mot Frej och Atletik också. Det känns som att de gör mål på allting just nu. Så det måste stoppas. Kul för Hannes. Hans första hattrick någonsin i Superettan Allsvenskan. Ja, jättekul, jättekul. Han har kämpat, haft ett tungt period och sen går han in och gör 3 mål och får med oss en poäng. Det är riktigt bra. Men nu med våra senaste resultat är så väl chansen till kvalplats borta? Ja, vi hade en diskussion i truppen här senast igår faktiskt och diskuterade det. Så att vi pratade inte så mycket om kvalplats utan vi pratade om att ta 3 poäng om vi ska ha möjlighet att kunna vara med någonstans. Så att börja ta 3 poäng. Ja, vi har ju 9 matcher kvar. Mycket poäng att spela om. Stämmer. Och det är viktiga placeringspengar som är viktiga för klubben. Ja, överhuvudtaget att vi får en vinnarkänsla igen och det är starkt och viktigt att få med oss bra resultat och en bra feeling inför nästa år också. Får vi se vårt tillskott i truppen, Taufik, imorgon? Nej, han är tyvärr lite skadad. Han är spelklar nu, Migrationsverket och så, men han är en liten bristning i baksida lår som han fick nästan när han kom hit faktiskt. Så att han står över den här matchen och det är 2 veckor till nästa match och ska vara redo till det. Skadeläget i övrigt? I övrigt är det friskt, helt. Det har nästan inte hänt. Du nämnde förut vid lunchen här att ni får sätta upp anslag på 2 i omklädningsrummet nu, ja, vilka spelare som ska vara med. Ja, det är första gången det är fullt upp och riktigt kul också att Martin Kroos har gjort så bra sista tiden och han är med i truppen imorgon också, riktigt kul. Härligt. Hur har träningsveckan varit? En bra vecka tycker jag. Haft U21-match, haft tuff träning för övriga som inte var med i matchen. Och lite kvalitet igår i en anfallsövning och idag lite försvarsträning då. Så att vi ligger bra med tycker jag. Och imorgon gäller Syrianska på Uddevalla Arena. Vad kan vi förvänta oss? Ja, det hoppas på bra väder och att plan får torka upp lite nu efter allt regn. Så kommer det bli en bra match, jag övertygad om. Vad ska vi vara vaksamma för? Vad är Syrianska bra på? Ja, det är Godos omställningar och Dinkos huvudspel. Så att det är väl de bitarna vi får titta. I fjol hade vi en riktigt härlig match här hemma. 5-0-seger. Ja, precis. De har varit väldigt stabila i år så att det lär nog inte hända i år. De är betydligt stabilare. De har fått en mittback också från Hammarby med Hajdovic här nu i sommaruppehållet också. Tittar vi nu så är det 6 omgångar senast vi vann. Ja, titta inte riktigt på det, men är det där så är det så. Då får vi ta seger nu imorgon. Härligt. Okej, Tor-Arne, vi hoppas på mycket publik imorgon och önskar dig och laget lycka till. Tack. Kind of beautiful, and every night has a state so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle.